Är du en katt? Sluta! Skjutskott då! Du, jag har bad news till dig. Och jag skäms så mycket. Olyckor sker på cykel. Nej, men, nej, men, nej! Oj! Hej, hej! Och välkomna till en ny vlogg. Är det skönt? Det är jätteskönt och varmt. Gud, jag slog mig lite när jag hoppade i. Jag fick liksom brillorna så upptryckta av den här kudden. Du tog skidglasögonen idag. Ja, jag tyckte de var snabba och häftiga. Poolen är inte helt ren. Vi delar ju den med grannarna i det här bostadsområdet. Men det är typ bara vi som använder den. Portugiser och brassar, som de som bor här, tycker inte att det är så varmt ännu. Vad gör ni? Vi krigar. Nu är det krig. Nej, Harry, vänta. Vad gör du? Jag målar om den här canvasen för att den var inte så bra. Det ser väldigt svart ut. Ja, det är det som är meningen. Jag målar en grund på en tavla. Men jag vet inte riktigt vad jag ska måla på sen. Och innan var det? En jätteful regnbåge. Du, jag har bad news till dig. Kolla dina shorts. Dina shorts? Vänd dig hit. Nej! Spring och tvätta. Men vad ska jag lägga den? Du får ta den här. Det vann. Ja, vi tävlade lite grann. Oj, vad hände här? Vad spännande. Ja, Alma målar om sin tavla. Ja, det är bra. Vårt garage ser lite lustigt ut med en säng. Ja, det ser jättekonstigt ut. Den ska iväg härifrån. Men enda sättet att hålla sängen ren är att bara typ låta den stå så där. Ja, det är Harrys gamla. Ja. Så är det. Det var skönt. Bada lite. Gick det bort? Nästan. Men jag hoppas att det andra går bort i tvättmaskinen. Och fick du svart färg på dina vita ränder? Nej, jag fick orange färg. Ja. Oh. Catastrophe. Åh nej, jag bara ramlar här på färgen. Vad ska det bli då? Jag vet inte. Svart. Hoppas inte du målar dina känslor. Nej. Kan det bli mer svart? Ja, där. Jag målar min humor. Nej. Mörk. Jag blir galen på alla propellerplan som kör här över. Alltså det blir smutsigt. På våra balkonger och när vi hänger tvätt och blir... Laura sover. Mm. Mm. Men ska ni göra det klara så att vi liksom är klara när hon vaknar och kan pjong, dra härifrån? Ja, vi ska ta en snabb dusch och klä på oss. Kom! Här är vi i Qashqais på en pump track. Och här har vi aldrig varit förut. Precis. Bebe. Laura har vaknat och vi tog oss hit. Snabbt som ögat. För att cykla lite? Jajamän. Och den här videon är i ett samarbete med Laser och Shimano. Shimano har ett hjälmmärke som heter Laser och de gör hjälmar för alla syften. Som är superbra.
Nu håller jag på att justera Almas hjälm här och det är jätteviktigt hur hjälmen sitter. Det här lilla spännet ska sitta precis under örat. Så där. På båda sidorna. Och sen är det också viktigt att man får in två fingrar. Inte mina tjocka falukorvsfingrar, utan Almas små fingrar. Två stycken under hakan. Sen är det också viktigt att man drar åt hjälmen och att den inte kan göra så här. Alltså åka upp och blotta pannan. Ja, vill du vara med? För det är viktigt. Nej, men, nej, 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 nej. Oj. Vad hände? Aj, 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 aj. Har du slagit sig? Är det okej, Harry? Vad hände på scen? Ja, det blev lite rött. Ja, det var ingen fara. Ja, cykel. Vilken tur att du inte slog det mer. Ja. Olyckor sker på cykel och det är jätteviktigt hur hjälmen sitter. Man måste vara väldigt försiktig så att hjälmen inte kan åka åt sidan eller bakåt. För att de allra flesta olyckorna när man landar på huvudet eller krockar liksom med huvudet mot marken, då kommer smällen här framme. Och då har liksom hjälmen ofta åkt bak. Och då skyddar inte hjälmen någonting. Woho! Det blir spontan sång när barnen har kul. Det tycker jag är väldigt härligt. Och Laura, hon har stuckit iväg med våran GoPro och filmar fåglar. Jag tror att vi har en ornitolog i familjen. Vi måste gå efter henne. Oj. Om den här filmar nu så blir det ett väldigt långt klipp. Ja. Pappa. Ja. Vi filmar på mamma. Det är mamma. Får jag snor den där av dig? Oj. Åh, oh, en pussmun. Puss. Nej, det gick inte. Men du är ju som den här i Robin Hood. Vi är på väg för att leta efter en annan track. Och det blåser så mycket. Jag hoppas att tittarna hör. Hur mår din cykel? Alltså jag vet inte. Den har varit så här sedan vi köpte den och jag skäms så mycket. Det är tur att inte så många är här idag. Vänta på mig! Ni valde väldigt snygga hjälmar. Tack, det fanns väldigt många att välja på. Var det svårt? Nej, ja, lite. Alma och Harrys val kommer ju att finnas i butik. Hur känns det? Det känns bra. Pirrigt, som jag brukar säga när jag var liten. Köpa min hjälm. Du skojar. Nej, han står där borta och bara Manior helmet. Va? Ja, alltså han vill köpa den av mig. Ja, men den är väldigt cool. Men gud vad roligt.
Ja, men kom, vi går bort och pratar med dem. Ja. Jag vet inte om jag vill sälja den, för jag tycker ju att den är väldigt fin. Ja, den är jättesnygg. Man kan skicka en länk. You want to buy the helmet? Oh, go push it. You want to buy it? Yes. Ah, okay. Ska vi skicka dem en länk till den? De kan ju köpa den själva. You can buy it online. Oh, online. We can send you a link. Where is the link? Yeah, I can give you a link. This is our number deal. Det här är så kul. Gissa vad som hände. Vad? En kille ville köpa min hjälm. Du skämtar. Nej. Det är så roligt. Vad sa du? Jag sa, vi tog hans nummer. Och sen sa vi att vi skulle skicka en länk senare. Alltså, du skulle ju tipsat honom om vårt Instagram. För vi har en tävling där. Där man kan vinna 30 hjälmar. 30 hjälmar. Det stämmer. Från Razer Shimano. Så till hela klassen, eller fotbollslaget, eller arbetskollegorna, eller vad det än må vara. Alla barn. Så att, hela släkten. Om ni är intresserade, så spana in vårt Instagram. The Swedish Family. Parken var ju superhärlig. Men det var svårt för Laura att cykla i den. Så hon får cykla lite nu istället. Vad gör du? Är du en hund? Är du en katt? Du har unicorns på hjälmen. Den är supertjusig. Jättefin. Det är roligt, hon blir så stolt när hon har den på sig. Vi har ju fått lära oss mycket om cykelhjälmar inför det här samarbetet. Om kinetic-core-tekniken som finns i många av Shimano Lasers hjälmar. Så vi vet att de här hjälmarna är väldigt säkra. Åh, är det katten igen? Men en grej som var nytt för mig och som så här blew my mind, det var att en cykelhjälm bara har 3 års livslängd. Ja, det spelar ingen roll om man har kraschat med den eller om den har synliga skador. Den ska bytas ut efter 3 år för att kunna säkra att den faktiskt skyddar ordentligt som den ska. Det händer grejer. Ja, alltså jag vet inte riktigt vad det här är längre. Alltså det skulle bli nordsken, men det gick skit. Nej, jag ser att det är det. Wow. Men då gjorde jag något annat. Men jag vet inte. Vilken kreativitet. Harrys kompis Bide, som ni har sett i en tidigare video, sitter uppe, han kommer över, de sitter uppe och gamar. Laura står så här och hejar på. Och våran säng som vi hade här nere, den har blivit bortforslad. Ja, några vänner kommer och hämtar den. Yes. Det händer grejer, det händer grejer, det händer grejer. Det händer massa grejer. Och Alma, din kreativitet kan du också använda för att svara på 2 stycken dagens frågor. Som jag och mamma letar fram. Vi tänkte att du, för du får ganska mycket frågor, att du ska få svara själv denna vecka. Ja, då kan jag svara på dem. Nummer 1, är du redo? Jag är redo. Vad var det där? Varför vill Alma inte filma sina födelsedagar? Jag vill inte det, för att alltså, när vi filmar, då är det typ som att vi jobbar eller jobbar. Men det är som ett väldigt roligt jobb. Men också det är liksom som att typ, alltså vissa saker vill man ju bara inte göra på sin födelsedag. Jag föredrar hellre att bara vara med familjen. Bra svar tycker jag. Fråga nummer 2. Är du redo? Ja.
Tofflar visar igen. Tröttande tofflor. De är också redo. Varför har Alma inte gjort några videos på sin kanal på länge? Jag vet inte. Jag känner bara typ att det var typ så mycket när jag var yngre och som jag gjorde på den, och det känns liksom lite tentigt att lägga ut på den igen. Jag vet inte varför. Men enda sättet att göra den mindre töntig är att lägga ut nytt material som inte är så töntigt. Ja, men det finns ju ingen press från oss att du ska ha en kanal. Den har helt byggt på att du ville ha det, och det är liksom... Ja, jag vet. När jag var liten stod jag i Taiwan och bara, här är en morot och här är en gurka. Ja, just det. Det är ganska gulligt. Jag tycker det är jättegulligt. Noll pinsamt. Precis. Lätt alltså, för dig att säga, tycker aldrig att något är pinsamt. Jag tror inte det är någon förälder i hela världen som tycker att din kanal är pinsam. Det är nog, och ingen barn heller, jag tror det är nog bara du. Nej! Får vi vara med? Ja, okej. Okay. Vi kan köra rumpa. Ja. Rumpa? Rumpingis, jag vill ta den. Okej, okay, jag får det senaste där. Rumpingis. Vilket håll så här vi åker? Rumpingis. Jag är höger. Vi måste köra. Rumpingis. Sluta. Skjutskott då. Rumpingis. Nej, akta. Harry. Kan ni inte testa att skjuta en på honom bara för att? Nej. Hon kommer och snodde mitt racket. Vilken aktivitetsdag! Verkligen. Avslutningsvis så vill vi påminna om att Alma och Harrys val av cykelhjälm alltså finns utmärkta i butik. Ja. Laura, det är inte riktigt ditt, men... Almas hjälm heter Laser Armor 2.0. Och Harrys hjälm heter Laser One Plus. Ja, och nu har Laura den på sig. Ja. Mm. Det är den där med draken. Ja. Det finns en länk i videotexten där man kan hitta återförsäljare. Ja. Kolla in den. Ja, och missa inte tävlingen på vårt Instagram. Nej, just det. Yes! Tack! För att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Mest tummar upp. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra.